Koltrastens röst är ännu fylligare än taltrastens. Den är varm och djup och extremt välartikulerad. Varje strof är som en liten melodi i sig som framförs med stor musikalitet, om man får använda det ordet, om en fågel. Ja, det kan man väl få. Hör ni den där lilla gnissliga knorren på slutet? Det är det så kallade trastgnisslet. I koltrastens fall är det ganska diskret, kort och kommer precis i slutet av en del strofer. Inte alla strofer, utan bara en del. Men det finns där i alla fall.